skjut en helig ko. Palle Persson, du är dansbandsångare. Och du är från början en väldigt vit människa. Man säger så, du är svensk alltså. Ja, men du har ju nu opererat om dig så du ser ut som, ja, som en neger helt enkelt. Ja, det ser jag. Är det något Michael Jackson tvärtom du har? Jo, det är lite grann som en protest. Jag tycker att färgade människor är väldigt vackra och jag har alltid mått dåligt utav mitt bleka skinn. Så du tar steget fullt ut? Ja, det finns ju publicitet i det här. Jag har blivit väldigt uppmärksammad. Och vårt dansband har blivit uppmärksammat också. Trummisen, han valde då att operera sig mot kinesiska hållet då. Hysteria! Och bassisten här, han gick in mer mot de här gamla nordamerikanska indianerna då, va? Hon sångerskan ser ut som en gammal hora. Ja, hon behövde inte operera om sig. Då sa, ni får dra ut i krig, vi tar hand om hon sårad. Jag är så hemma, för jag har en taggtråd i min själ och mina känslor finns ett skad. Är män bufflar? Bufflar. De är hingstar. Om vi tillåter fienden komma in på Balkan kommer nästa attack mot Ryssland. Det jag menar, det är överskott på karlar. Det behövs egentligen bara en karl. Men jävlar vad han skulle få jobba. Om vi tillåter fienden komma in på Balkan kommer nästa attack mot Ryssland. Det jag menar, det är överskott på karlar. Det behövs egentligen bara en karl. Men jävlar vad han skulle få jobba. Om vi tillåter fienden komma in på Balkan kommer nästa attack mot Ryssland. Det jag menar, det är överskott på karlar. Det behövs egentligen bara en karl. Men jävlar vad han skulle få jobba. Varför har du pjäs över fast i baken? Häftigt! Häftigt! Aj, jag ligger häxan i popcorn. Varför? Jo! Varför? Häftigt! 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 Aj, jag ligger häxan i popcorn. Blåkulla! Blåkulla knulla! Gå över gränsen och längre bort! Varför? Att han inte avslöjar våran affär än. Vad syftar du på då för affär? Det kan jag inte säga förrän utredningen är klar. Finns det på video? Ja, det gör det. Det säljer jag till dyra prisen. Jaha. Vill du ha en exemplar? Det är du som är inblandad i den här barnporren här. Det är jag som är själva huvudkvinnan. Polisiär och fast dumma. Man är på Bob och Sigges äventyr. Polisiär och fast dumma. Man är på Bob och Sigges äventyr. Man är inne tjobba. Man är inne. Man är inne tjobba. Man är inne. Man är inne tjobba. Man är. Vi måste se världen och universum som det är. Vi måste se storheten. Dyk ner i Marianergraven och spräng lungorna. Hej, Seke! Sluta glugga burk! Bättre hus i stereo än att aldrig våka båge.